Hej, jag heter Mikael Nordfors och är läkare och ska då föreläsa lite grann om deuteriumreduktion. Vad är det för något? Jag känner på mig att de flesta har inte hört talas om det. Det hade inte heller jag gjort förrän för några månader sedan då en patient berättade om detta för mig på en konferens i Costa Rica. Så det är ett nygammalt vapen i kampen mot cancer och kroniska sjukdomar. Och det värsta med det här är att det här har faktiskt varit känt i 30 år och det har fortfarande inte kommit ut. Det är alltså helt fantastiska resultat man lyckas åstadkomma genom att använda sig av denna läkemetod. Vad är deuterium då? Jo, det är en så kallad isotop av väte. Protium heter den vanliga väteatomen som består av en proton. Deuterium har en neutron och en proton. Det innebär att den väger dubbelt så mycket men har cirka samma egenskaper som väte. Och den är huvudbeståndsdelen i så kallat tungt vatten som finns i cirka 155 ppm på jorden. Det vill säga 155 molekyler per miljon vattenmolekyler är tungt vatten. Sen finns det också en vätemolekyl som heter tritium. Och den är radioaktiv och har två stycken neutroner. Den är inte stabil. Varifrån kommer då vårt deuterium? Ja, det kommer faktiskt från rymden. Det är faktiskt med allt vårt vatten på jorden kanske kommer från rymden. Och det bildades i jordens ungdom när asteroider krockade med jorden. Vattenfyllda asteroider. Och kometer består till största delen av snö och is. Det vill säga vatten. Som sen när de träffar jorden smälter och blir till vattenånga. Och vi träffas faktiskt av cirka 10 miljoner små kometer varje år. Vår planet, och dessa innehåller 2-3 gånger mer deuterium än vårt jordiska vatten. Och det är en anledning till att deuteriumhalten har stigit under de senaste tusentals åren, eller kanske alltid. En del har en teori att det var en jättestor komet som träffade oss för cirka 12 000 år sedan som orsakade en mini-istid på 1500 år. Och det är det som man menar med syndafloden i Bibeln och Noa fick bygga sin ark och alla de här historierna om det sjunkna Atlantis och så vidare. Det här är bekräftat av vetenskapen att det skedde en sån katastrof då för 12 000 år sedan cirka. Och det kan ha drastiskt ökat vår deuteriumhalt på jorden, vilket gjorde att vi levde kortare efter det. Och det fanns ju historier i Bibeln om att Noa blev 800-900 år gammal. Det kanske är lite överdrivet, vilket ofta är, men det kanske ligger en liten sanning i det. Hur fungerar då deuterium? Ja, i våra mitokondrier, som är de energiproducerande organen i cellerna, där finns en liten motor som roterar mycket snabbt, 9000 varv per sekund, snabbare än en Ferrari-motor. Och denna rotation är beroende av väteatomer för att fungera. Och kommer det in deuterium istället för väte så fungerar inte motorn längre. Den lägger av ungefär som man häller klister istället för motorolja i en bilmotor. Det stör också våra magnetfält när inte den här motorn fungerar. För det blir alltså ett magnetfält runt varje sån här liten motor som attraherar syre. Vad händer då? Jo, när våra celler utsätts för stress, det kan också vara från tunga metaller eller från infektioner, vilket också är en vanlig orsak, eller pesticider och deuterium, så regredierar de, precis som vi själva. När soldater hamnar under korseld på slagfältet så kanske de skiter på sig och ropar på mamma. Så de går ner till tvåårsstadiet och det gör också våra celler. De ställer om sin energiproduktion till bara ren överlevnad och att bekämpa infektioner. Och slutar producera energi med hjälp av syre utan använder anaeroba mekanismer och bildar till exempel mjölksyra som en bisubstans. En sak som också händer är att ATP, som är bensinen i cellerna, går ut utanför cellerna och fungerar som en sorts transmittorsubstans som producerar och skickar en varning till alla andra celler också att gå och gömma sig. Och det här mekanismen, menar en forskare som heter Bob Novio, är orsak till 115 olika kroniska sjukdomar, inklusive cancer, MS och kroniska infektioner. Det beror mycket på det här och så vidare och så vidare. Och han har förklarat i detalj alla de ändringar i ämnesomsättningen som sker när våra mitokondrier slutar fungera.
Man kan säga att det här stämmer väldigt bra med de gamla orientaliska filosofierna där man menar att alla våra sjukdomar beror på en brist i livsenergin eller ki. I Indien kallar man den för prana och andra kallar det för organenergi. Genom att stärka energin i kroppen med olika metoder så har man fått fina resultat mot cancer och vi kommer vidare med det. Men det här, i det här fallet har man bara gett så kallat deuteriumreducerat dricksvatten till cancerpatienter. Och till exempel när det gäller lungcancer så har man lyckats sjudubbla överlevnaden för kvinnor i en ungersk studie. Det är inte dåligt. Här har vi exempel på en lungcancerpatient med en hjärnmetastas, vilket är en dödsdom för de flesta. Men den här patienten levde fortfarande efter 5 år och metastasen är nästan helt tillbaka bilden. Här är en annan prospektiv, en dubbelblindstudie på prostatacancerpatienter där man kunde påvisa en påtaglig minskning av tumörvolymen hos de behandlade patienterna jämfört med kontrollgruppen som ni ser här. Här är ett annat exempel på prostatacancerpatienter med skelettmetastaser som levde mer än 5 år, alltså medianöverlevnaden mer än 5 år, vilket är helt oerhört bra. Vi kan jämföra det med en klassisk studie ganska nyligen publicerad i den fina tidskriften Lancet på ett liknande patientmaterial. Och där levde man i 23 månader respektive 22 månader. I mitokondrierna så omvandlas väte och syre till vatten. Så vi har en egen liten vattenmotor i oss som producerar vatten hela tiden. Och det här vattnet är väldigt viktigt för cellens optimala funktion. Och när inte cellkärnan får det riktiga vattnet utan det kommer in deuterium i cellkärnan så kan inte proteinerna och DNA väckas riktigt. Och då uppstår felaktiga funktioner. Man kan säga att de proteiner som ofta dirigerar våra processer in i cellerna, de är väldigt viktiga att de är som små nycklar som ska passa in i nyckelhål. Och när den tredimensionella strukturen förändras felaktigt så funkar det inte längre. Och det här händer då när man får in för mycket deuterium i cellen. Och då sker också de här sekundära förändringarna som forskarna för det mesta tror till orsaken till cancer, det vill säga mutationer i cellkärnan. Och det bildas flera onkogener också av mellanprodukter i den så kallade citronsyracykeln som inte kan fullföras i mitokondrien när det finns deuterium. Och då dit hör till exempel 2-hydroxyglutarat, fumarat och succinat. Och de här skapar cancer. Sen händer något som gör att sjukdom till slut börjar ta över kroppen. Och det är att när vi får för lite energi för att avgifta deuterium. Kroppen avgiftar hela tiden deuterium för att kunna fungera. Men när vi inte längre kan det så blir det en ond cirkel som uppstår. Vi får mer och mer deuterium och andra gifter också. Då får vi ännu mindre energi och så vidare och så vidare. Man kan jämföra det med att man är för trött för att gå och lägga sig. Det är också väldigt viktigt att få in mycket syre i vävnaderna. Det återkommer vi till senare eftersom syre binder deuterium och hjälper mitokondrierna att avgifta deuterium. Hur gör man då när man ska behandla sig med deuterium? En stor fördel med deuteriumbehandling är att man faktiskt kan mäta mycket deuterium man har själv i kroppen. Och det är genom att mäta det i saliv och utandningsluft med ett enkelt test. Man ska helst ha mindre än 130 ppm i vävnaden. Och då menar de som jobbat med det här länge att då kan inte cancer längre växa i kroppen i princip. Sen kan man då följa effekterna av behandlingen genom att ta upprepade prover, vilket är en stor fördel. Sen använder man sig också av deuteriumreducerat vatten som vi gått igenom tidigare. Och det är tyvärr rätt så dyrt att köpa. Det produceras i Ungern på en fabrik som har medicinskt godkända faciliteter och det är inte så enkelt att göra det här. Man kan köpa det i en massa olika varianter från 125 till 25 ppm. Sen är kanske det viktigaste dieten. Växter lagrar deuterium i sina frukter och sina rötter men utarmar deuterium från bladen och skälken. Så allting grönt är bra att äta.
alla grönsaker. Sen är det förstås viktigt att de här grönsakerna inte är GMO-grönsaker, för då är de programmerade att växa fort. Och deuterium finns med i allting som växer fort. När vi ger tillväxthormon till kor så anrikar de mer deuterium. Detsamma gäller oss själva, så det finns en relation mellan tillväxthormon och deuterium. Därför kanske barn till viss del behöver deuterium för att växa, men inte vuxna. Nötter är bra mat. Jordnötter är inte en nöt utan en ärtväxt. Den hör inte dit. Och sen ska det vara äkta vara. Om man ska ha kött så ska det vara gräsbetande kött, eftersom gräs har mindre deuterium. Och växer de upp på majs och korn så får de mer deuterium. Sen är det viktigt att äta mycket fett. Fett är bästa maten, näringen för att bli av med deuterium. Och det har också att göra med att fett skapar vatten i kroppen. Så för 1 kilo fett skapas 1,1 kilo vatten. Det är därför kamelerna kan leva så länge i öknen, för de har mycket fett i sin puckel. Och då kan de leva på det i flera månader utan att behöva dricka. Och stenåldersmannen levde sannolikt mycket på sina fettreserver och behövde inte alltid dricka. Att utsätta sig för kyla hjälper också till att man blir av med deuterium genom att stimulera mitokondrierna. Detta genom så kallade uncoupling-proteiner, aktivering av brun fettvävnad och nedbrytning av våra fettlager. Det var en som hette Wim Hof som kunde visa att han kunde tåla injektioner med bakterietoxiner utan att reagera. Man kunde också lära ut det till friska försökspersoner som efter några dagars träning inte heller reagerade jämfört med en försöksgrupp. Man har också gjort studier på att om man använder hans metod så kan folk läka ut eller bli förbättra sina symptom från långvariga infektioner som borrelia. Ni kan hitta mera detaljer om detta på YouTube. Motion ökar också mitokondriernas funktion och fettförbränningen och syresättningen. Och ozonbehandling är en intressant annan behandling. Det här med deuterium, när jag fick reda på det så var det lite grann som när Newton upplevde att äpplet föll ner från trädet. Det var så många saker som kunde förklaras. Ett av dessa mysterier var att ozon gör att människor blir jättebra i några månader. Men fortsätter de inte ta ozon blir de ofta går de tillbaka till sitt gamla stadium. Varför? Förmodligen tror jag för att ozon hjälper till att utarma deuterium i kroppen. Och genom att öka syresättningen och mitokondriernas funktion. Här ser vi en studie på mitokondriefunktion före och efter ozonbehandling. Efter en behandling så är det den gråa grejen i mitten. Efter flera behandlingar är den svarta. Och då när man tar ozon så får man mindre deuterium i kroppen. Men när man inte tar ozon på ett tag så kommer deuteriumet tillbaka. Man får starta från scratch om man inte tar det kontinuerligt. Jag tror att ozonbehandling ihop med deuterium är en fantastisk kombo. På deuteriumutarmningsklinikerna brukar man också rekommendera hyperbar syrebehandling, vilket har ungefär samma resultat som ozonbehandling. Vätgasbehandlingen också är en metod som plötsligt får en förklaring med den här hypotesen i deuterium. Vätgasen tränger naturligtvis ut deuteriummolekylerna i mitokondrierna och gör att de fungerar bättre. Vätgas kan man ta som vatten eller andas in vätgas. Och det har visat sig många vetenskapliga studier har en effekt på också 115 olika sjukdomar. Och här ser vi några av dem. Vätgas är också en väldigt bra antioxidant och avgiftande medel. Och det har också visats att man, när man gör vätgas med så kallad elektrolys så blir det 8 gånger mer vätgas än deuterium som kommer ut i gasen. Och det kan vara en av anledningarna till att behandlingen fungerar så bra. Gröna juicer, såklart. När man gör vätska på de gröna bladen så blir det lite deuterium och det är bra att dricka. Fasta också bra. Det har man kommit fram till mer och mer, så 2-5-metoden rekommenderar jag varmt. Även torrfasta kan man göra. Det vill säga man varken dricker det som muslimerna gör. Man varken dricker eller äter på några dagar eller en dag. Och då har jag själv märkt att när jag provat det så har jag till min förvåning märkt att jag får normal urin och blir inte torr i munnen efter ett tag. Och det beror på att jag börjar bryta ner min egen fettväv och producera vatten från den.
Här är en annan studie på bröstcancer med fantastiska resultat om man ger deuterium utöver konventionell terapi. Ni kan läsa detaljerna. Ni stannar upp videon. Den här studien visade också att det är mycket bättre med långtidsbehandling än korttidsbehandling, vilket inte är så svårt att förstå. En annan studie på inoperabla hjärntumörer, glioblastoma multiforme, med fantastiska resultat. Det här är världens svåraste cancer kanske. Bukspottkörtelcancer var den andra cancer jag fick lära mig på läkarutbildning, var det svåraste som fanns. Här har man också sexdubblat överlevnaden, vilket inte är så illa. Och det finns också massor med djur- och cellodlingsförsök. Det här är en annan intressant studie där man jämfört depressionsfrekvensen i olika stater i USA med deuteriumkoncentrationen i dricksvatten. Man fann en nästan linjär överensstämmelse. Man har också behandlat råttor med deuteriumreducerat vatten och funnit en antidepressiv effekt ungefär som vid behandling med antidepressiva, faktiskt lite bättre och mindre biverkningar förstås. Eller olika sådana här djurförsök då som man gjort när man testar möss. Man har också funnit att det blev mindre hjärnskador vid svår stress och att de var mer vakna och behövde mindre sömn. Man har gett det till idrottare och visat att de fick mindre mjölksyra vid hård ansträngning, vilket är en fördel för sportresultatet på grund av att deras mitokondrier fungerar bättre. Man har också använt deuterium för att behandla glukosintolerans, minskat seruminsulinkoncentrationer och minskat insulinresistens. Och det här är resultatet från en retrospektiv cancerstudie på 1827 patienter där man visade en klar minskning av dödstalen jämfört med vad som förväntas. Man visade också i denna studie att ju längre man behandlade desto längre överlevnad. Tidigare behandlingsstart gav längre överlevnad. Man ska alltså komma igång så fort som möjligt efter diagnosen, helst innan diagnosen. Och då kanske man aldrig får en diagnos. Man fann också en intressant korrelation mellan sämre överlevnad vid hög kroppsvikt. Detta kan till viss del bero på att kanske många med hög kroppsvikt har underdoserat. Man ska alltså anpassa dosen till kroppsvikten enligt en formel nedan som ni kan stanna upp och läsa. Här är lite mer hur man räknar ut denna formel. Och det fanns då en direkt relation mellan den dagliga deuteriumdosen och behandlingsresultat som vi ser på den här tabellen. Så när man ska behandla svåra sjukdomar som cancer och andra sjukdomar så gäller det att komma igång så tidigt, behandla så länge som möjligt och ha en dos som är rätt och i remission ska man fortsätta. Det var intressant i en bröstcancerstudie så på de som hade blivit av med sina tumörer efter operation så överlevde alla 10 år i princip. Det var bara ett dödsfall på 48 och sånt. Det är otroligt bra, så det är fantastiskt att ta det här tidigt efter operationen när man har fått cancer. Och det var ungefär det jag skulle säga idag. Ni kan köpa deuteriumreducerat vatten på de här länkarna som ni ser här och vill ni ha någon konsultation hos mig kan ni också kontakta mig. Ha det så bra!